Varför är du här idag? Jag tycker det är kul att det händer någonting. Och ja, man ska ställa upp och gå på allting här i stan, för det tycker jag är roligt. Vad ser du mest fram emot? Jag tycker väldigt mycket om de bägge två skådespelarna. Så jag tycker det är väldigt kul att få se dem in person, så att säga.